Jag har förstått det som också är att det här spelet inte overstay it welcome, som man säger så. Att spelet ska vara 20 plus timmar någonting och inte 40-80 timmar som ett sånt här rollspel gärna kan bli. There should be another facility across that bridge. It's a bit of a hike, but should we check it out? It's not like command to get a location wrong. I guess even they get bad intel from time to time, huh? Aye. I wouldn't bet on that. Nu så! Boss fight! Eller? Alert. High power jamming detected. No response from long-range communications. Doesn't matter. I'll just take him out. Aha. Du får gärna sluta typ såga mig! Nu så! Åh, då kom duschen här på andra sidan. Nej, oh nice, oh nice, oh nice! Jag fan dog alltså. Fett oh nice! The Yora forces was annihilated. Seriöst, får jag börja om från början eller? För spelet har inte quick saves. För det där var ju... Vad är det som händer? Det där var inte schysst. Färskt kött. Ja, precis, man bara... Nej, vi får helt enkelt bara... Vi får se. Jag spelar 29 minuter och jag dog på en boss. För jag förstått det här så är ju spelet... That lives is designed to end. Ja, det är vi får... We are perpetually trapped. Ni som missade början, får se början igen. Det här känns bizarro world. Is this a curse or some kind of punishment? alltså, spelet säger ju det när man startar att man inte det finns inga quick saves i spelet. If we'll ever have the chance to kill him. Så att du måste spela för att lära dig för att lista ut hur man ska spara. Flygande moppes nummer. Yorha squadron, come in. To be here. All units have penetrated the stratosphere. Autopilot systems green across the board. Det här var ju väldigt. This is operator 60. All units confirmed. Jag bara spela på då. Jag hade typ full hälsa när jag kom till bossen också typ. Och sen sen brakar helvetet loss. Proceed to manual attack formation. Then destroy the Goliath class unit by any means necessary and gather what data you can. Understood. Det jag funderar på är ju om 12H down. All units activate manual mode and rely on visual to obey. Already engaged. Free movement unlocked. Origin point of det här början var ju riktigt skönt också att man fick vara på värsta smuppet här. 11B, down. Jag får börja om nu. Precis. Det är ett så här klassiskt typ old school scenario. Att du har typ grindat i en grotta i 2 timmar och kommer fram till bossen och du har inte tillräckligt med hälsa eller potions för att kunna klara dig. Och sen bara, okej, okay, nu är du död. Så får man spela om de där 2 timmarna. Vi ska kolla paus. Så jag tror inte ens att jag har min level kvar om man säger. Allt sånt där borde ju bli det sättet. Jag är bara tacksam över att det var 29 minuter och tack för att jag vet nu
Nu banan. Ja, heavy attack. Så kan man ju liksom, allt borde gå lite fortare nu när man tillräckligt med kan kontrollen ner och sånt där. Så nu kommer vi säkert komma dit på en kvart. Jag halverar tiden. Vi hoppas på det. Nu är free mode, nu blir vi värsta mecken här. Det är så här skön start på spelet det här, smuppen alltså. Captain, I think... Nu blir jag skjuten! 4B down. Precis! Tråkigt är att då istället för att komma dit på 29 minuter så har vi tagit typ 45 minuter, fast det går ju mycket fortare. All allied units down. The operation is compromised. Awaiting further order. Kruxet här är ju också att... Det heter det. Nu är allting väldigt skriptat här i början, vilket gör att jag inte kan skynda mig eller inte. Ja, då vet vi om vad som händer när man dör. Då tar ju maskinerna över Joranaslos. Planeten, jorden. Om vi nu är där, det vet vi inte. Level up. Level 2, precis. Level 1. Ingenting om man får behålla. Alla mina superbraiga loots, bara nej. Som sagt, spelar man på Very Hard, då är det en träff på dig så är du död. Jag fick i alla fall fler träffar på mig på bossen och då. Go for it! Hur lätt som helst! Så det vi får hoppas på är att inte det här kommer ske allt för ofta. För att jag vet inte hur ofta jag skulle vilja spela om allt för mycket. Nu kan jag i alla fall skippa det, men... Alert! Large enemy group detected. Vi kör en gång vända till. Aware of that. Move it! Och sen bara... Okej. Okay. Nu kommer den där... Inte än, men nästan. Sådär, där hade jag dött om jag hade spelat på Very Hard. För att jag slarvade lite där. Fick en träff till, jag vet inte, jag hade väl dött 4 gånger på Very Hard. Det är tack jag får. Försöker liksom göra en schysst hård attack för att smacka ner honom. Enemies destroyed. Och nu fick du se början, ja. Alltså det är en skön start på ett spel. Hela det här. Warning. Ska vi se. Our target? Negative. This enemy is unrelated. Proposal, dispatch it as swiftly as possible. You don't say. Let me check out what I have to send on my taggerna. Top.
communications recovered. Downloading! Jag vet inte hur jag ska undvika den där swipe-attacken. Ja, det är deras Archstyle, kan man ju säga. Better make sure he's actually dead next time. That was dangerous, man. You're 2B, right? My name's 9S. I'm here to provide support. Copy that. So, was that big old buzzsaw the Goliath you came here to take out? No, just another defensive system. Oh. Well, I guess we have to find the target then, huh? I've got a flight unit, so I'll take a look around the perimeter. All right. I'll work my way inside from the ground. Yes! Bam! Tänk om någon. Bra. Ja, nu ska vi bara försöka, som sagt, spela igenom så fort som möjligt. Nu har vi ju lite koll på hur banan är, vad alla mobs är, så här och så vidare. Så då borde det gå lite fortare här, eller hur? Att det var någonting här borta. Den bombade jag, men det var den här vi glömde plocka upp. Getting closer! Nej, det hade gått igen om jag spelade på very hard. Som sagt, musiken är ju grym. Efter vi spelat en stund så får vi även tag i minimappen. To be? Ma'am? What is it? I was going to send you the map data I collected earlier. Precis. Do it! Do it! Come on, do it! Något som helst. Var väl något item här borta, lite slut, lite kista. Man sparar i spelet. Det finns ju save points i spelet. Tänk dig typ ett klassiskt... Vi kan ta Final Fantasy 7 om man säger så, men... om man tar de gamla RPG-spelen från typ PlayStation 1-eran, Super Nintendo och allt sånt där, då finns det ju liksom fasta sparplatser. Och det är vad som finns i det här spelet också. Vilket gör att man måste komma en bit tills man typ har låst upp fasta sparplatserna. Negative. Nearby enemies are jamming our signal. Nothing's ever easy. Bam. Här kommer de! Bam. Jag
en efter en som jag gjorde förra gången också. Va? Välj en, plocka ut den ur jorden. The herd. Det är liksom typ Ghost in the Shell-känsla över själva musiken. Fan, slarvigt. Från träff där. Så, nu låses den upp. Ska vi kolla lite meny här? Vi har ju liksom inte hoppat in. Jag gillar faktiskt det konceptet att vilket gör ju att Get Good, det är ungefär som, man kan ju säga Dark Souls också. Du spånar tillbaka till den senaste bonfiren kort och gott, om man säger save pointen. Som sagt, vi kan inte spara ännu, jag bara kollar runt. Vi hoppade aldrig in här förut. 3% tutorials, 44 weapon stories, 1 skills. And now it says remove all means death. Oh. Okej, sen har vi här auto use healing item HP drop. Okej. Can only be equipped on easy mode. Jag spelar på normal. Ja, men precis. Det krävs att man har skicklighet på något sätt. Okej. Bare fist, virtuous contract. Okej, det är de där två. Vi har inte plockat upp några vapen. Items. Small recovery. Jag vet inte. Okej, det måste finnas någon snabb kommando att använda sånt där, eller hur? Quest. Ska vi kolla. Byter vi weapon set. Okej, så där vill jag ha det heller. Small record neråt. Bra. Då lärde jag mig det hur man healar också. Ja, permadeath för Demon Souls. Det hade varit besvärligt. I'm glad you're here. Det hade varit riktigt besvärligt. Scanners like me mostly work alone. Scouting out enemy lines and all that. I don't usually get a partner. It's kind of fun. Emotions are prohibited. Sorry, ma'am. And another thing. Stop calling me ma'am. Stop calling me ma'am. It's unnecessary. All right, then. To be it is. Som sagt, jag är sån som gärna typ där det mesta. Just för XP. Hur smutt som helst. Där är typ... Nej, jag kanske tänker helt galet. Ska vi ta bort de här flygande sakerna också?